missade småbarn mycket. Vi hade varit rätt då. Så många barn har dött. De dog i födelsen. Ja, just det. Säkert kunde det inte andas. Annars Lorenz-Valdemar. Farhon lämnade såna där rika människor sina barn Ja. och åkte till USA. Hennes man dog, så hon såg att hon kan inte sörja dem. Pappa hade jättebra, men den var snål, men de var rika. Ja, De var just det. ganska snål. Farmor var väldigt utåtriktad människa. Att hon kunde inte ha de barnen. Mamma och pappa hade byggt ett litet hus mitt i där gården. Sen byggde de det där huset som jag växte upp. Det var ju det här huset som morfar byggde som fortfarande finns kvar. När man kom in i huset så fanns det ett som vi kallar för birti, ett stort pörte. Och när man kom in så kom man in i ett stort rum som var någon form av kök och allrum. Där när vi kom och hälsade på fick vi sova och där stod mormor och lagade mat och så. Och sen så hade de kammare. De hade 2 kammare med vedeldning. Sen hade vi sånt där vedpis så bytte laga maten. Ja. Och baka också. Och mina första minnen var ju att de hade fotogenlampa inne i själva huset. Väldigt gemytligt, man hörde elden och så fotogenlampan på kvällen. Det var väldigt mysigt. Det fanns 2 hästar på gården. Jo, och kossor och kalvar och får och risar och alla möjliga djur. Jag hjälpte mycket hemma innan jag lämnade hemmet. Jag hjälpte min mamma. Odlade potatis och allting. Jaså? Jo, och Kan man göra det här uppe? Jo, visst. Jo. Jo, och sen allt sådana matvaror fanns det ute sånt där förråd. Vi hade ju 2 kammare och sen det där stora rummet. Andra kammare fanns det affär. Min pappa var ju affärsman. Han reste de här länderna allihopa. Så han köpte alltid varor, såna kaffe i Sverige och han sålde. Vi hade affär hemma. Vi hade uthuset affär som hade matvaror och sen en kammare som var full av såna där kläder och sånt där. Vad köpte han i Norge? Det var fisk och Fisk. Och sålde rävar. trävaror. Jo, han sålde rävaror dit. Bakade såg också. Jag hjälpte också till. Ja, så han fraktade plankor över till Norge då. I Sverige, vad köpte han då? Var det socker och... Han köpte Sverige vetemjöl och det som var ont om finska sidan. Han reste mycket och köpte. Och köpte fina kläder åt mig. Jag fick höra bön. Jag det kvackliga och det var alltid nya kläder. Flera kappor hade jag också. Allt möjliga kläder. Han såg att jag tyckte om kläder. Han fick inte ha andra landets pengar eller varor den tiden. Det var så hemska lagar. Enda jag minns att 7 stycken poliser kom hem. Vårat hem en gång och gick igenom allt. Någon hade säkert sagt att det finns avetssukanen. Sagt att han har utländska varor. Mamma gick fram och tillbaka till ladugården där det var pengar. Jaha, det stiger. Jo, han hade som kassaskåp, sånt där sockaväkare och sånt. Man kunde bära sånt. Han hade där. Och han hade jättestor källare inne i det berget. Ingen kunde veta att det fanns där. Där hade han varor. De hittade ingenting. Nej, just det. Ingenting. Ingenting. Pappa var ett steg för. Ja. Han var början bara den tiden. Han hade stoppat buskar framåt. Ingen såg att det fanns källare. Nej, just det. Jordkällare. Jo. De hittade ingenting. Han var en stark människa, världens finaste människa.
Han hade ett tjockhår, starkt tjockhår, jättevackert. Som lockigt, jättevackert. Oj! Mutta vilka byxor han har. Jag har aldrig tänkt att han har såna där fula byxor. Och vilka byxor, såna där blåsar. Han vet alltid goda råd. Han sa att ni barnen, ni får aldrig ljuga. Fast ni hamnar svårt sista så ljög inte. Och det har följt mig hela tiden i huvudet, hela livet. De brukade säga att han du är ju avars men du måste ljuga. Tänk om alla hade som pappa som jag hade. Jag har så vackra minnen, mamma och pappa. Hon kom när jag var inte så gammal. Hon kom tillbaka och bodde i det där lilla huset på gården. Mamma förde mjölken när han hade latugården och mjölkat kossorna. Förde färsk mjölk till farmor. Och jag hämtade den där tomma kannan. Jag fick inte föra mjölken men kannan bara. Så var jag ganska stor kanna. Och jag sprang igen att hämta kannan. Och hon sa att jag rör alltid om jag är sängen när du kommer in och vet att jag lever. Men den morgonen när jag gick dit, hon rörde ingenting. Nej. Så gick jag några steg och sa farmor flera gånger. Så sprang jag till mamma och sa, jag vågade inte ta den där kannan när farmor inte rörde. Hon liksom halva öppet var ögonen, tittade i fönstret och handen var så här och låg på andra sidan. Hon rörde ingenting, så sprang jag tillbaks. Hon hade dött. Hon sa åt mig att du behöver inte vara rädd för att när jag dör att jag är kristen människa. Jag minns inte hur gammal jag var när jag började för 6-7 år. Men jag kan läsa och skriva och räkna. Det är viktigt. De tyckte om mig faktiskt. Jag sa att mamma och pappa, den där flickan måste ni låta gå i skolan. Finger. Ja, det var ju roligt. Ja, men den tiden tänkte man inte så långt. Nej. Så såg man till Sverige. Mera, de vittgående ryska kraven avvisades som oantagliga och den 13 november avbröts underhandlingarna. Den 26 november blev läget till ytterlighet kritiskt. Några dagar senare gick den ryska härsmakten till angrepp och på morgonen den 30 november 1939 ljöd larmsirenerna i Finlands städer. Kriget hade kommit. 1939 anfölls Finland av Sovjetunionen, vilket startade det finska vinterkriget. När Hitler senare anföll Sovjet fann sig finnarna därför naturligt allierade med Tyskland. Impis pappa Armas och äldsta broder Valde blev tidigt inkallade som soldater i den finska styrkorna. Jo, han var 17 när de kallade in honom. Ja. Mamma rät så mycket så de tog mitt barn också. Och han var ifrån? Jo, mamma rät mycket och pappa var också en rik. Trots hjälpen ifrån Tyskland var kriget tämligen utsiktslöst och i september 1944 slöts ett vapenstillestånd med Sovjet. Däri förband sig finnarna att kasta ut sina forna vapenbröder, de tyska styrkorna, ut ur landet. I söder gav sig de flesta tyskarna frivilligt, men i norra Finland fanns den 20:e bergsarmén. 200 000 tyska soldater. Dessa gav sig inte frivilligt utan började istället retirera upp emot Nordnorge. Bakom sig lämnade de en stor förödelse då de tillämpade den brända jordens taktik. De minerade vägar, sprängde broar, förstörde gårdar. Allt för att försvåra för de förföljande finska styrkorna. 48 000 finska medborgare fick fly undan den retirerande tyska armén. Impi var bara 12 år när de fick lämna hemmet tillsammans med syskonen Armas, Jonas, Selma och Taimi. De sa att ni måste åka nu, att de brände. De som hade småbarn och kvinnorna som hade småbarn, de åkte. De lämnade hemmet. Tyskarna kom dit i jättestor gäng och brände allt. Mindre bilar också. Brände upp hela tiden. Mamma var med och fuss.
Min äldsta brorsa och pappa var inte med, de var i Wien. Flyktingarna kom till Jokkmokk med tåg. De reste via Övertorneå, Karungi, Boden och Gällivare. Deras hästar och kor transporterades i godsfinkor. De flesta kom i oktober 1944 och som flest var det 600 finska flyktingar i Jokkmokk. 5 lottor jobbade heltid och 29 deltid med att hitta bostäder åt flyktingarna och ladugårdar åt djuren. Vissa spreds ut i grannbyarna, men många bodde i de 6 barackerna som hade rests tillfälligt i Jokkmokks samhälle. Men jag tror att de körde oss någonstans. De körde oss till Jokkmokk. Eller åkte vi då, jag minns inte. Jo, det fanns sådana där baracker, tror jag det var någonting. Det var massor folk där som kom från norr. Vi fick gå i skolan också. Jag hade massor kompisar. Det är klart den åldern, 8-10 år. Då bryr sig man inte om bara det finns mat och mamma, närheten och syskonen och kompisar. Jag hade massor kompisar. Jag märkte ingenting att vi hade bra. Vi hade bra där. Under tiden i Jokkmokk blev Impis yngsta syster Taimi sjuk. Hon togs in på ett provisoriskt finskt sjukhus som hade öppnats i en övergiven läkarbostad i samhället. Där fanns 44 vårdplatser och man behandlar sjukdomar som tuberkulos, dysenteri, difteri och scharlakansfeber. Jo, Taimi hette hon. Men hon var så liten att hon var, tror jag, 1 år eller någonting. Jag fick inte gå till sjukhuset. Men jag har alltid varit lite pappas sida vatten där. Jag tittade alltid, ingen är där i korridoren, så mög jag dit. De tog hand om mig och förde ut. Varje dag var jag där. Jag tänkte jag går och flyttar min syster. Men jag var ju barn, jag fick inte vara sjukhus. Men jag kollade att ingen är där och så gick jag till rummet där min syster var. Varje dag. De förde ut direkt när de såg. Jag var där. De tog där. Och jag gravde där i Jokkmokk. Min yngsta syster. De fick stanna över vintern i Jokkmokk. De sista tyska styrkorna kördes ut i april 1945. Men då var över 1/3 av Lapplands bebyggelse förstörd. 100 000 människor var på flykt och kunde nu börja återvända hem. Men de kunde inte bränna våran hemby därför att det var så många soldater där. Alla andra mindre byarna, de brände. De brände alltid. Valojärvi, Sorvajärvi, alla Näkkelä och alla brände upp. Men inte Läppöjärvi då? Det är ju enda by som var kvar. Därför att det var så många soldater därifrån. De vaktade efter eld när de kom. De vågade inte komma. Och därför vi behövde inte vara så länge som andra. Nej, just det. Vi komma hem tidigare. Hur var det att komma tillbaka sen? Det är klart, man som barn, man tycker om hemmet, det är alltid hemmet. Jo. Ja, de har inte bränt hemmet. Sen började det komma andra också i byn. Man tänker inte, jag hade bra hem och jag hade massor kompisar överallt. När kriget var över började återuppbyggnaden. Men det var inte alla pojkar som kom hem till hembyn Läppöjärvi. Det var hemskt många soldater i våran by. I Mattila hette ön och sen Petteres son var och Mattilas son. Och tror jag mammas brorsorna också var. Men de tog i riket Mattilas son och Petters son. Ruben hette den. Han tog jättevacker lång kille, rak kille. Han tog där och Jakob hette en och det tog tror jag 3 stycken. Vem som var gift, han ena var gift också. Han tog också jättevackra killar. Mammas kusiner. Men mamma missade inte sin son och inte pappa heller. Tänk de som missade sin eget barn. Oj vad hemskt, det var hemskt.
Det var sånt där, hur ska jag säga det? Jag tror att de hade inte någon slags teater, de skulle väl visa den finsk-samiska kulturen, tror jag det var. Jag har sett några bilder för de var klädda i sabekläder. Jo, någonting var det. Jag vet inte varför de hittade på sånt. Jag vet inte om det var mera i den där byn. Jag har glömt bort det. Jag tror att de var ett sällskap som åkte. Jo. Och vi hade en som var inte gift, sån där som var hjälpte hela byn. Jo, Rahel. Hon hjälpte alltid. Hon skötte kurserna. Hon heter Vanhapiga på finska. Gammelpiga. Hon var rolig. Var hon inte lite av en barnmorska också? Var hon inte det? Hon gjorde allt. Ja. Precis, alltid. Om någon kursa ska få kalvar så hon hämtade henne. Hon var hela byn. Ja. Hon var väldigt... Så hon var och såg till er då när de var i Tyskland? Jo, hon kom hem varje dag och köpte kurserna. Mjölkade kurserna. Mm. Jag var, tror jag, 12 år eller något. Det var i alla fall mycket under 15. Men jag fick ta hand om dem. Jag kokade gröt. Nu är jag varit inte så snäll precis. Man måste tacka maten först innan man får mat. Ja. Jag öppnade den där spjället. Jo, att Gud hör bättre. Och 3 stycken var en i framme och på andra sidan nära där och tacka Gud. Jag hittade på. Man fick ingen mat annars. Ja, jag minns att alla 3 var nära födda under öppet is och be Gud. Tack Gud mat. Eller någonting, jag minns inte vad de sa. Själv var jag inte där. Nej, just det. Jag behöver inte tacka Gud. Nej. Jag har ju kokat mat. Det var hemskt. Ja. Det var roligast när min brorsa Arva sa att har jag varit så tokig. Ja, just det, när ni pratar om det. Att han också var ju äldre än jag. Ja, men då är man hungrig så gör man vad man vill som helst. Och lite mat. Men vi hade 2 hästar den tiden hemma. Man hämtade ved på åkerna. Vi hade mark i den där Sundbergen. Vi hade mark, pappa hade mark där. Vi gjorde högar. Vi red häst dit och sen körde den här hästen hem de där höna och vilt. Hästen var viktigt arbetskraft den tiden på landet. Vi hade 2 hästar och andra hästar var min häst. Jag ridit mycket. Men det var min kompis, hästen är som kompis. Men hästar är kloka djur. Vi är väldigt kloka. Där ser det min jag älskar den där bilden. Tietenkin. Jag har ridit mycket, det har jag. Jag var postbärare en sommar i andra byn. Red med häst. Jo, jag hörde posten varje vecka. Den som förde posten var i Riga. Eller någonstans. Därför de råkade också att de såg att jag red hästen. Ja. Jag retade min brorsa nära. Min brorsa kom nära att jag visade den. Gillade inte min brorsa, han var lite livlig. Hästen sämre den som inte mig visade aldrig. Han hittade på, så konstigt att han hittade på alltid någonting. Jag berättade när jag sov det en gång, på morgonen, jag tänkte jag kan inte öppna ögonen. Jag har limmat ögonen fast. Han hade varit fiskat på natten och kommit dit hem och ätit fil. Och det var sock som mamma hade gjort. Det var sock. Han stoppade säten på båda ögonen, fil på. Nej, måste ha sovit i ryggen. Den höll där. Jag tänkte varför kan jag inte öppna ögonen. Så du fil? Sen ramlade fil. Eller fil. Jag brukar skoja med honom. Jag hade sån brorsa att ibland kunde jag inte öppna ögonen när jag vaknade. Han var när jag hjälpte min mamma. Ge hö till hästarna och kossorna och gick latan. Han var under där och rände livet ut mig.
Man var alltid att undra, han är inte helt inne nu är han någonstans. Och han gjorde pappa också. Pappa rökte pipa den tiden. Och han var duktig att sätta tobak i dit och tändstickorna den där som eld. Och han stoppade små bitar dit under. Du menar dynamit eller? Nej, tändstickorna tog den där som man... Ja, det här svavlet. Tändstickorna satt han i pipan. Små bitar dit och när det kom varmt där så... Och, ja, så det pappa var glad. Så det kom ut fyrverkeri i pipan. Ja, visst. Men jag tror att pappa anade. Jo, men roligt var det. Ja, vilket påhitt alltså. Jo, han hittade på alltid såna där roliga saker. Jo, de flyttade i Gällivare eller Malmibara. Jo. De blir lite större, de vill lämna lilla byn. Och kompisarna är viktiga när de var tonåren. Det är därför jag flyttade. Mamma sa att pappa har råd till hela natten. Försök hindra mig. Men kompisarna så var så viktiga. Jag var bara 17 år när jag lämnade hemmet. Det är mammas brorsas fru som skickade mig. Hon sa att mig inte stanna inte här. Och hon skickade 2 sina egna döttrar i Malmibara och mig i Svartbar. Där fanns det en gammal par som behövde hjälp. De hade eget hus. Och sen, men pappa sa att så fall att du kommer sommaren hem och hjälper till. Så jag lovade. Det var vinterns pappa. Jag hade mycket massor kompisar där också den tiden ungdomarna var tillsammans. Men jag hade lovat min pappa att jag kommer över sommaren hem. Så åkte jag hem och de försökte lura mig att vi höjer till lön och ger semester. Åk inte. Men jag sa att jag har lovat min pappa, jag åker. Sen gick jag inte tillbaka dit. Jag ringde en affärskvinna i Guttan som var på. Jag hade varit ganska många gånger med min pappa där. Jag sände henne Fanny. Och ringde dit att hon vet någon plats. Jo, jag vet, Jukkasjärvi. Hon behöver, de var äldre bara också behövde. Jag var sommaren hemma och sen hösten åkte igen. De var så, jag kom hem när jag kom till Jukkasjärvi. De var så snälla mot mig. De var som mitt eget hem. Det handlade mig som jag var långsbarn. De hade hästar och kossor och allt möjligt. Men jag köpte inte dem. Jag var som hjälpte till bara. Jag var där 1 år sedan. Jag hade kallat till min kusin också, Helvit. Helvit hade Peter och gifte sig, världens bästa man. Som jag var den där gamla baret så de dotter hade affär alldeles nära, några meter eget hus där affär i Jukkasjärvi. Just det var lite också. Ja, vi var tillsammans. Ja, så var ni tillsammans? Ja, vi var tillsammans. Jaha. Ja, där hör man. Det visste inte ens jag. Är det Åke? Jo, där då. Ja. Aha. Ja, Ja. de sitter och tar bilder. Ja. Enda velta han var uppe. Han hade sprit och här. Ja, han drack. Ja, annars hade jag gått med. Men då fick han sparken. Ja. Han hade sprit. Den tiden han hade väldigt spritning. Jag gick inte så här illa som så. Men Helge flyttade givarna så vill jag också flytta. Hon var väldigt rik, så stor
stora huset. Jag hyrde där ett hus. Ja. Eller en lägenhet. Ja, Men den tiden fick man inte ensam. 2 stycken var ingen del av lägenheten. Det var så ont. Ja. det är jag som dricker kaffe där. Då är det min kompis Eila. Jag Hon träffade bodde i henne. samma hus som jag. Jaha, hon var från Läppajärvi också. Hon var min bästa kompis. Det var ingen stor lägenhet, det Nej. var bara ett rum ni hade. Ett rum och toalett. Mm. Men det var ganska nära mitt jobb. Sökte du jobb på järnvägshotellet när du kom till Kiruna då? Jo, jag fick börja direkt. Ja, just det. Vad fick du göra? Jag började som diskare först. Var det hotellköket? Jo. Såg ut så? Jo, så har det säkert va. Men jag jobbade inte i det. Och du fick inte prata finska heller? Nej, det fick man absolut inte. Vi är inte Finland, vi är Sverige. Det var inte. Det där är lätt. De kunde inte finska så. Inte vid arbetskompis. Man vågade inte säga att man är från Fiskasjön. När 50-talet. Nej. Det var hemskt dåligt rykte i den tiden. Jag vet inte varför. Men jag skämdes alltid säga att jag är finska sidan. Jo, jag hörde bara. Men ingen som ryckte mig ner. Nej. Men jag hörde att de var finnar. Och det var liksom lite ner. Tror inte att det är jag. Är det mamma? Ja. Jo, hon är vacker. Vacker mamma. Undrar hur gammal jag var den där. Det var över 7 tror jag. Och där är jag också. Och jag känner dig. Gåendes på Hjalmar Lundgårdsvägen. Ja, det är en fin bild. Ja. Det är ju jättefin. Ja, du får vara stolt att mamma Ja. ser ut så Ja, där. mamma har varit ung och vacker. Ja. Är det Gunvor? Det är Gunvor, ja. Jaså? Det var väldigt nära gång. Vi jobbade i järnvägshotellet och vi dansade mycket. Jag dansade mycket. Mycket jag dansade. Nu kommer det. Jag dansade. Bara vi gör det. Var dansade ni någonstans? I Kiruna fanns det 2 stycken dans där. Folkets hus och sen Malmia. Var Malmö någonstans? Var det nära Mattojärvi? Jo. Ja, nära Mattojärvi. Det är nära där Janne bor. Var lärde du dig att dansa då? I Järnvägspark. Järnvägsparken? Ja. Oj då. Vilken dans var din favorit då? Foxtrot. Foxtrot. Ska vi dansa allt? Det var inte en enda spel på vår. Inte en enda spel på vår satt. Jag var alltid jag gillar att dansa med mig. Han var rakspelad. Rossade i hjärtat. Blev så ärlig han. Från och med 40-talet fanns det minst ett mödrahem i varje län och flera i de större städerna. Landstingen stod som ägare och mödrahemmen ingick i barnhemsplanen för hela riket. Edith Frickmeijer var barnavårdsombud i Norrbotten under 40-talet. Och det var med Edith barnavårdsmannen tog kontakt när de skulle placera en gravid kvinna på mödrahemmet. Och då ordnade de väl med en barnavårdsman i regel. Och barnavårdsmannen tog då kontakt, eller pratade med flickan i fråga. Och om då flickan gick med på det så var hon väl tacksam och många gånger kanske hon kände sig tvingad bara. Det här är
tomten där mödrahemmet i Karlsvik låg. Nu är det öde och trist här. De rev det 1967. Ja, sen åkte jag Luleå och var där. Och... Kommunen betalade resan. Taxin kom 9:00 på morgonen. Det var en kylslagen höstdag. På mödrahemmet var alla mycket snälla. Vi fick hjälpa till med allt som skulle göras. Både städning, matlagning samt bakning hörde till den dagliga rutinen. Vi sydde kläder till våra barn. Men inga besök fick jag. När vi kom till mödrahemmet så fick jag höra att jag skulle vara där en tid och sedan lämna kvar dig för andra som kanske ville ha ett barn. Att det är många som ger bort sitt eget barn. Jag tänkte aldrig ger jag bort min eget barn, mitt kött och blod. Jag gör vad som helst bara igen. Oj, ja. Man vet ingenting om sitt eget kött och blod. Om man ger det främmande människor. Greta Kalin var barnsköterskeelev i Karlsvik 1944. Greta kommer från Kiruna. Ja, en del av dem kände jag faktiskt därifrån jag själv kommer. Men att man får ju inte liksom intervjua dem och fråga vem som är pappa eller i den stilen vad som har hänt och sådär inte. Utan det skulle vara mer diskret. Jag tyckte synd om att de skulle vara där när jag kom. Det skulle jag själv ha känt likadant om jag hade hamnat i den situationen och någon kom och såg mig på ett mödrahem. Visste du inte att de var där? Nej, nej. Inte det. Och det var väl därför de hemmen kom till, för att inte samhället skulle behöva skämmas för dem på något sätt. Hur gick det till när barnen döptes? Då kom prästen och en diakonissa och hade då tända ljus och dopklänning och det var mycket högtidligt. Den dagen han var 7 dagar då vi döpte på BB. Men jag fick ju inte bära fram han själv, utan det var en från Karlsvik som fick komma och bära fram han. Och varför vet jag inte. För sen fick jag ju hålla han och jag fick ju bära han. Och du fick aldrig någon förklaring? Nej, inte. Nej, för att jag ville ju bara, nej, jag skulle inte få det, var bara ringa på Karlsvik och be någon komma ut. Men jag är ju glad att jag fick ett kort i alla fall där jag står och håller pojken den dagen han döps. Jag vet bara att jag var så otroligt lycklig där jag stod och höll. Ebba Jansson började som barnsköterskeelev 1939. Blev så småningom föreståndare och stannade kvar till mödrahemmet lades ner 1962. Mammorna bodde i en trappa upp där de hade barnsalen. Så de hade inte barnen på rummen. Och de var 5 stycken i stora. Och så hade vi 2 andra mindre rum. Hur bodde mammorna då? Jo, de hade en sovsal där de låg. Och så sen på dagarna, det var ju väldigt fint möblerat och där fick de ju röra sig i rummen fritt om de ville. Och ja, inte alla rummen, jag menar de där stora dagrummen och så. De satt och handarbetade och i den där stilen. Och de fick inte gå ut på kvällarna ensamma, utan då skulle någon av oss elever vara med. Så att man skulle hålla reda på dem. Och det var ganska kul egentligen, för att Karlsvikspojkarna, de sprang ju efter de här flickorna, vet du. Det var ju roligt, det kom nya flickor och så där vida, inte tänkte de väl på om de hade barn eller inte, det tror jag inte. Hur var det, fick mammorna ha sina barn hos sig på rummet?
På nätterna, nej, det fick de inte ha. De hade en egen barnsal och sen så var vi sköterskor hade nattvakt var sin vecka. Så var 4:e vecka så fick man vara nattvakt och då gick man i salarna och tittade till barnen hela natten. För att det var ju många som var nyfödda och sådär. Jag blev då väl mottagen och jättefina föreståndarinnor, både ordinarie och biträdande. Vad var det för stämning där i huset? Jag tyckte det var bra stämning. Vi satt väl i regel och handarbetade i varandras rum och pratade. Och så var det väl någon då som hade varit på Konsum och köpt kanske någon frukt eller någon karamellpåse. Och så satt vi då och handarbetade och pratade. Mödrarna kom och for. Några stannade i månader, upp till 1 år, några kortare tid. En mamma kunde ta med sig barnet hem till sina föräldrar igen. En annan fick en hembiträdesplats där hon var välkommen att ta med sig sitt barn. Men många mödrar var tvungna att lämna sina barn i salen med extra barnen. Så kom den dagen vi skulle åka från Karlsvik, du och jag. Det var med blandade känslor och undran hur vi skulle få det nu när jag inte lämnade bort dig, utan det var bara vi 2. Med dig i famnen och flera tunga väskor att bära på fick vi ta buss, tåg, buss även denna gång. Kommunen betalade inte taxiresan från mödrahemmet. Ingen hjälpte mig med väskorna när vi klev av bussen och bytte till tåget. Det syntes kanske att jag var en ogift mamma. Det var så den tiden. Det var en mycket svår tid. Men jag tänkte, jag ska klara upp detta. Jag var pika när jag fick en gammal far. Jag var tvungen att kunna betala hyra då. Därför jag var tvungen att vara pika. Else var liten. Det fanns ingen hjälp någonstans. Varsin en dags. Ingenting. Alla juckade på honom. Hjälp mig. Else. Jag vågade inte sköta Else heller. Därför jag tänkte att de tar... Du minns inte Sylvi, som var min goda kompis också. Hon hade en son, lite äldre var Else. Hon hade varit ihop med från Pajala-området än. Men hon tyckte att den var så risig. Jag kunde inte vara ihop med. Och hon kom till Kiruna. Sen var hon tvungen ta någon sköta. Hon jobbade i hemshotellet också. Och så vet du, hon fick gå till domstolen. Det så ränte ut mig. Jag vågade inte någon ta och sköta ens. Den tiden kunde man ta bara barnen. Jag vågade fast i Jukkasjärvi-puuna var dösnälla och fina människor. Och de var inte fattiga människor. Men jag vågade inte veta något. Det var inte lätt att vara pika och litet barn. Det fanns ingen hjälp. Nej, det fick man ju inte då. Nej. Jag är helt hjälplös. Jag kunde inte behålla Else bara ett år. Det var ingen mamma och pappa där. Jag blev helg då Else att jag åker till hem. Att jag vågade inte säga telefonen. Jag tänkte att jag åker sista gången om mamma och pappa säger elakt åt mig att jag har barn. Jag var en natt bara bort. När jag slutade amma henne och då döde min mjölkväxt. Sen åkte jag hem. Andra dagen kom tillbaka och när vi var matbordet sen på mamma och jag och mina kursor så sa jag att jag har en dotter 1 år mamma. Det var väldigt den tiden man måste vara gifta. Så jag väntade hur de reagerar sen.
De var tysta. Det kom som chock helt enkelt. De var tysta några minuter. Jag tänkte om de säger elakt åt mig så kommer jag aldrig hälsa på dem. Jag tänkte så. Men de tog inte åt det. Sen frågade jag att om de tar hälsa att jag kan jobba. De sa jo, vi gör det. Och mamma kom och hämtade med pappas syster. Jag var tacksam att jag är så snälla och fina föräldrar. När man får motgångar också, när man har haft bra hem, det liksom hjälper att man tar inte så hårt. Hemmet är viktigt. Jag vet inte, jag vågar inte säga om vilket hem jag har gett mina barn. Nej. Jag fick börja direkt när jag kom tillbaks. Jag var nöjd med att jag var i kassan. Sen den där chefen sa att jag skickade dig i skolan i Karlsson. Chefen tyckte om mig visst. Jo, de tänkte skicka mig till Stockholm. Jag blir första Karlssonka. Jag var ju Karlssonka. Första Karlssonka, att de kan betala bättre lön. Det är som chefen sa. Vi kan inte betala bättre lön, du har inte gått till skolan. Men sen var det du som kom. Sen var det jag som kom och stod. Karriären, ja. Ja, det är inte lätt. De träffades i Kiruna. Hon har berättat att hon var ju jätteledsen, hon saknar ju Elsie. Och då sa de att nu ska du med oss ut. Så hon åkte med, gick ut med dem då och kom till, jag vet inte var de var och dansade någonstans, men hon tyckte de var dansa, så hon var ute och dansade. Och jag tror att pappa var där som alla andra unga herrar. Och den där det började. Jag fick väl följa med henne hem och så där började det då. Säger du, och min pappa, min mamma och min pappa. Nej, det kan inte. Jo, men det är länge sedan. 60 år sedan. Ser så här ut. Ja. Ja, just det var då när du väntade mig. Vänta Sonja. Ja. 2 år yngre än Elsa. Ja. Nu har jag varit fader. Jag föddes i maj 1956 och de gifte sig 14 juli 1956. Så att det kan ju vara det att jag var anledningen till att de gifte sig. Och så, men det sägs ju också att de tyckte om varandra. Det är ju folk som har sagt det, att de skojar med varandra, att de hade ett gott förhållande och så. Så att, Jag började, just jag fick sorga sen framför det. För mamma hade ju jobbat som kallskänka på järnvägshotellet, men slutat då när hon fick barn. Och pappa hade väl olika ströjobb tror jag. Och det var ont om bostad så de skulle bo tillsammans med en annan familj. Och det gick ju inte så bra för damerna var ganska eldfängda. Så de kom ihop sig ganska fort. Så att de lämnade det och så åkte de till Finland och bodde i Palojoensuo när jag var riktigt liten. Och där min faster bodde. Just det. Så att min fasters man kom och hämtade mamma och pappa och mig och bohaget med lastbil. Och det sägs att han välte med lastbilen på något vis. Vem välte? Paavo, min fasters man. Och jag blev ju antagligen blev jag rädd. Jag var ganska liten då. Så att jag rörde mig inte. Så pappa sprang ut, hon är död och mamma efter. Så det sägs eller mamma sa att hon fick en chock som återkom senare i livet så fort någonting hände. För de trodde jag var död. Men det var jag ju inte. Hur gammal var du då? Jag kan ha varit några månader kanske. För jag låg i en sån här
babybag med handtag. Och så bodde de då ett litet rum antagligen i Pelayo, så det huset finns inte kvar. De bodde där. Och sen pappa var väl uppe i Norge och försökte få jobb. Det var väl kanske vägarbeten eller skogsarbeten och så. Men sen så testade de Kiruna igen. Och mina bröder föddes. Är det Tage? Ja. Han har inte hår alltså. Jo, det är Tage. Ja. Det är Tage. Jag tror det är 58 de är tagna på Borgmärs. Så det är Tage. Det var vackert. Förstorar den och så skickar den till LKAB. Ja, Det är så här såg chefen ut i tiden. Herra Kalliope får du skriva. Herra Kalliope, ja. Det var Tage, jag var länge sedan. Han var chef redan när jag var. Jo. Ja. Sen är du som den där bilden. Kan jag vara 2 år då och Tage är i den liften där, Rebbe-liften. Ja, Tage och Janne har bara 1 år med. Ja, det var 1 år de emellan, ja. Ser du hur jag ser ut där och nu? Det är stor skillnad. Jag ska ta hela den här bilden. Den första bostaden som jag kommer ihåg, det var på ett ställe som kallades Ön, som stängdes sen för det var rasrisk. Där fanns ganska många hus och vi bodde i ett litet hus som inte var, det var väldigt enkelt. Och det var ju som att jag tror att det var i samband med, pappa kanske ströjobbade men det fanns inte pengar. Och det fanns någon slags utedass tror jag. När de skulle döma latrinen så hade mamma inte pengar. Så hon stängde och låste dörren och vi fick inte säga ett pip. För att hon hade inte den kronan eller de 2 kronor det kostade att tömma latrinen. Men de tömde den ändå. Så att det var väldigt små marginaler. Det fanns ingenting att leva av. Så det var nog väldigt tufft för dem. Men pappa började ju jobba så småningom och efter ett tag så flyttade vi till Malmbergsgatan 10. Vad kan det ha varit då? 4 år kanske. Så 1960? Någonting sånt runt 60, för då började han jobba och då, han fick ju en bra lön. Han jobbade ju under jord och det var ju borrning framför allt. Och det var ju liksom riskfyllt. Så han blev ju skadad 2 gånger. Också då, så att, men så bodde vi på Malmbergsgatan som var LKAB-bostad, för LKAB hade låtit upprätta bostäder för sina anställda. Det var Sonja och Tage och Jan. Och sen var mina barn, de var så gulliga. Jag hade alltid med dem affärer. Då fyllde jag 10 år. Sonjas första permanent står det här också. Ja, det stämmer. Det hade Armas fru gjorde permanent. Anna-Lisa hette hon. Pappa fick inte leva så hon var 66 år. Han hade levt. Alla, min arbetskompis också tog lövding. Det äter bort, eller vad det kallas. Människan har ju röda och vita roppar. Blodkroppar? Och det äter upp andra kropparna så dör de. Pappa tog lök. Det ser ganska bra ut den här bilden. Det är bara den. Det är inte så hemskt att pappa. Sen så att den är för unga. Mamma levde tror jag 10 år efter eller hur, kanske lite 10 år. Levde hon kvar i samma hus då eller? Ja, det gjorde hon. Jo. Tillsammans med morbror Jonas och Hilka tog ju över huset. Det är Jimmy, ja. Det är 1966 när Jimmy var relativt. Ja. Det kommer att vara vackra och fint. Ja. Visst är det vackra. Mina barn är min rikedom. Jag har växt ett rik hem. Och vi bodde ju där i många år tills vi flyttade till villan
på Snorvägen. Det var ju då när man kunde teckna sig för att man ville ha en villa. Och pappa fick dra lott om tomten och han var glad för han hade tur för han fick en hörntomt. Så det var han jätteglad för. Så att det tog mamma och pappa lån. Och mamma var tvungen att jobba sommaren innan. Då gick hon och jobbade på järnvägshotellet. För att få upp inkomsten som de planerade, så hon jobbade på järnvägshotellet så att de fick upp inkomsten, gemensamma inkomsten räknades då. Så de fick banklån och kunde köpa huset. Fast det blev ju ett rabalder i släkten. Min morbror Arma så sa han, ja nu får ni hänga tänderna på väggen och börja jaga råttor. Nu har ni inte råd att köpa mat. För att de hade tagit ett lån? Ja, för att de hade tagit ett lån. Det var ju väldigt allvarligt att ta lån på den tiden. Ja. Men pappa hade bra lön så att de fick det att gå ihop. Och pappa hade ju födgeni så han istället för att köpa buskar så åkte han, när de var ute i skogen så plockade han med sig små sådana här buskar och planterade runt rönn då, som växte upp runt om. Och först hade de ju en uteplats många år och sen byggde han ju en altan. Sen har jag jobbat i LKAB också, tror jag 20, kanske mer än 20 år. Jag har varit kontorskötare och räpare och kan svetsa och allt. Det är inte många kvinnor. Men de ser en såg att jag var ganska stark människa. Jag är världens rikaste när jag har mina barn. Ja. Mina barn är min rikedom och barnens familj. Jag är så fina. Tänk att alla har inte så fina familjer och fina barn. Jag får tacka Gud att ni har så fina barn. Och jag är tacksam att jag har också fina barn och barnbarn. Jag tror det var 2003 och lämnade Kiruna. Och stannade där i några år? Ett par år tror jag hon bodde i. Säg att hon var 2005 ungefär som hon flyttade till Linköping då. Och sen har jag bott där i Linköping tills hon dog. Det började ju med att hon bröt lårbenshalsen och vi hittade henne, jag och pappa Olle, när vi kom till Linköping och hittade henne på golvet och så fick vi ju ringa ambulans och de hämtade henne och där blev det ju många sjukhusturer och sådär. Jag tror inte att de har hittat någonting bara. Nej, det ser vi imorgon när läkarna kommer. Ja, så har de lovat att ringa mig. Yes. Då får jag veta hur det är, om det är bättre med saltvärdena. Jag hade först hemskt ont i magen. Ja. Sen jag tänkte att jag har fått cancer. Att tänker man cancer. Jag var så orklös. Ja. Jag hade inte rätt. Nej, det är klart. Ålderdomen kommer inte ens. Nej, det går väldigt fort. Ja, det gör ju så. Jag behöver inte vara rädd för döden när jag är gudkänd. Nej, precis. Ja. Till slut så fick hon flytta till det här vårdboendet i centrala Linköping där hon bodde, det sista Platensgatan. Hon trivdes faktiskt och personalen trivdes med henne och så. Alla ringer till mig och hur mår mamma? Var är mamma? Ja. Då är man inte ensam med barnen och barnfamiljen. Jag får vara tacksam. Tacka Gud för att jag har så vackra familjer som mina barn. Det är enda rikedom människan har, alltså familjen. Ja. Den gör ingen rik.
Ser du mamma? Ja. Den bilden har jag skickat till dig till allihopa. Ja. Du ser att du ser glad ut. Det är klart att jag är glad när jag Ja. ser Ja, min precis. barn och barnens familj är här. Ja, precis. Jag är sånt väldigt så jag klarar inte ens. Alla är välkommen till mig Ja. om jag nu lever efter det. Men jag är så gammal att det vet man inte. Nej. Men du har ju fortfarande svart hår så att Ja. du är ju inte gammal ännu. Nej, jag Ja. Precis. Om jag hade använt tobak eller sprit så att det var inte dörren. Ja, det påverkar. Jo, det är ju faktiskt... Klämma taget. Hoppas Tage inte röker. Han säger röker. Det gick väldigt fort det sista. Hon hade ju haft väldigt mycket hosta. Så när vi kom upp och hon hostade. Och vi var ju uppe vid jultid där och när jag tog kort, jag tittade på korten efteråt så ser man hur mycket sämre hon var än hon var i somras. Då kan hon ju sitta upp och hon följde med vad vi pratade med. Hon var väldigt trött då i julas. Det är klart min ålder. Jag har hållit mig frisk. Men det är inte... Det kommer ett och annat. Ratterna sina bort. Så är det när man blir gammal. Men jag har fått vara tacksam att jag har varit frisk i alla fall. 85 år blir du i år. Ja. Nej. Jag har inte så mycket ratter. Jag har hela veckan legat här. Ja, precis. Hon hade ju varit pigg dagen innan. Hon hade ju pratat med personalen och faktiskt ätit lunch och varit glad. Och hon var glad. Hon satt på sängen och dinglade med benen och skojade och skrattade. Och så. Tänk, ingen har min släkt levt så här länge. Nej, nu är du äldst. Nu kan du titulera dig den äldste. Jo. Släktens äldste. Ja. Järlid. Ja, matriarken. Ja. Därför att ingen har hunnit. Jag har sprungit dit och hit. Ja, precis. Huset och jobbet och barnen. Ja, precis. Konstigt att alla dör fast de är yngre. Jag måste vara järnlid. Men nu känner jag inte när jag ligger här med rocken. Järnlid med. Hon blev dålig under natten och så gick det ju fort sen. Jag skulle gå in och ha mina elever. Klockan var 8:55 och jag skulle börja 9. Då ringer de från vårdboendet och säger de att nu måste du komma för att vi vet inte hur länge hon orkar. Så körde vi till Linköping och när vi kom fram då och vi gick in till henne då såg vi hur dålig hon var. Hon kunde inte prata längre, hon låg med stängda ögon. Och jag såg att hon tittade på mig för hon hade små springor som hon orkade lyfta upp ögonen. Hon tittade intensivt, hon försökte säga någonting men det gick inte fram. Så jag pratade med henne och sa att nu får du vila och ta det lugnt. Vi är här så du är inte ensam. Men vi satt där med henne, vi fick ha henne i 3 timmar ungefär. Hon fick andningsuppehåll men hon kom tillbaks. Och rätt var det så fick hon ett stort andningsuppehåll och vi väntade och hon kom inte tillbaks mer. Och jag sa det, nu får du vila. Du behöver inte vara orolig, vi är här. Så somnade hon in och så kom personalen in och så sa jag tror inte hon har nog somnat in nu. Och så tittade de på hennes andning och kände på pulsen och då var det över. Så det var stillsamt. 17:08 skickade du. Ja just det, då dog hon alltså precis där. I 5-tiden då. Ja, det är 17:08, ja. Nu har mormor Impi lämnat oss. Vi fick 3 timmar tillsammans. Just det. Just det. Sonja höll hennes hand lugnt och stilla lämnade hon oss. Ja, Yes. det var precis så det gick till faktiskt. Och sen så sa personalen att nu måste ni gå ut. Vi ska göra i ordning henne och de ville att jag ska ta fram kläder. Så jag tog fram de kläderna, hennes favoritkavaj, den vita kavajen och hennes blåa klänning. Och så gick vi ut och så gjorde de henne i ordning.
Och jag tog fram strumpor också. Jag tänkte att hon fryser om fötterna. Mm. Tänk om jag hokus pokus skulle se ut sådär. Bara minnena kvar. Det har blivit dagbok. Det är mycket minnen. Jag borde ha blivit boken min liv. Hade många varit intresserade. Men jag har haft jättebra liv. Säkert. Kiitos sulle kirkkahista keväisistä päivistä. Kiitos myöskin raskahista syksyn synkän hetkistä. Kiitos, että rukoukset monet kuulit sä. Kiitos, että pyynnöt toiset eivät saaneet täyttyä. Kiitos kun mä hädässäni avun saan sun kauttasi. Kiitos, että synneistäni vapahtavi poikasi. Kiitos sulle jokaisesta elämäni hetkestä. Kiitos päivän paisteesta, niin kuin pimeydestä. Kiitos sulle taisteluista, rististäkin Jumalain. Kiitos, että aina muistat, autat mua tuskissain. Kiitos sulle kukkasista, jotka teilläin kukoisti. Kiitos myöskin ohdakkeista, jotka mua haavoitti. Kiitos, että